I dagens samhälle ser vi en trend som sträcker sig mot att det viktigaste är att tjäna pengar. Vad ska vi göra för att få upp ögonen på folk? I dessa juletider vänder vi oss till de mest oskyldiga av dem alla, barnen. Ja du Gevert, om du får bli vad du vill, vad skulle det vara då? Jag skulle vilja bli en hitman, för då får man blåsa skallen av folk för pengar. Jaha, ja, okej, men om du får ta det som kommer näst efter det då? Ja, då vill jag bli en atombomb. Ja, men det är ju helt befängt. Vad tror du om att få jobba i ett laboratorium? Du menar ett droglabb? Nej, för fan! Vad säger du om konstruktion? Så jag kan bygga vapen! Biologi då? Biologiska vapen! Men vad fan, välj något normalt för helvete! Ser du inte att jag försöker göra ett seriöst inslag här? Jo. Så vad fan vill du jobba som då? Doktor. Ja för fan, äntligen! Så jag kan lära känna de gamla sjuka. Ja, det är bra lilla gosse, det är bra. Så de skriver in mig i testamentet. Sen är det bara pull the plug and money in the bank. Men för i helvete!